avslutad. Kammaren övergår då till att debattera skatteutskottets betänkande 9, höjda och miljödifferentierade vägavgifter inom Eurovignett-samarbetet. Och då går ordet först till Erik Wesseroth, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation i SKU9. Vi ska idag ta upp frågan om Eurovignettsystemet och dess utformning. Regeringens proposition är en uppföljning på denna fråga som faktiskt innebär flera positiva aspekter för hanteringen av vägavgifter. Det är naturligtvis givetvis en god sak att man justerar regelverket till den nya verklighet som råder, inte minst när det gäller ny teknik och miljömålsättningar. Det har som kanske bekant tillkommit en del miljökategorier på området och till dessa måste regelverket givetvis vara anpassat. Fru talman, som vi alla märker idag när vi kör på våra större och mindre vägar så är allt högre andel av den tunga trafiken utlandsregistrerad. Ofta är detta en följd av ökad handel mellan de europeiska länderna. Transporterna innebär därför positiva inslag som arbetstillfällen och ekonomisk utveckling. Och mot detta har vi inga invändningar. Men detta har dock kommit ett allt större inslag av fordon som körs i illegala syften. Det kan handla om allt från skatter som inte betalas för personalkostnader för chaufförerna och att smuggelgods transporteras in och ut ur landet eller att man utför otillåtna inrikestransporter. När det gäller Eurovignettsystemet är dock främsta problematiken kopplad till att uppbörden avgift inte stämmer med lagstadgade regler. Om lagstiftning inte följs och inte alla betalar in till systemet blir då frågan vad det är för mening att höja avgifterna som föreslås i propositionen. Effekten blir att faktiskt det som betalar får betala högre avgift, inte för att täcka användandet av vägar utan för att täcka det svinn eller bortfall som blir av alla de åkerier som inte betalar. Däribland många utländska aktörer. Systemet för Eurovinjetten är att skatterna ska träffa lika och göra transportbranschen mer konkurrensneutral. Då ingen annan kontroll om betald Eurovinjett görs i samband med kontroll av fordonet. Och då finns det anledning att anta att risken för upptäckt om man inte betalar sin Eurovinjett får anses som relativt liten. Vi vill därför yrka på en ny teknik och skattetekniskt förfarande behöver inrättas för att minska skattefelet och stävja fusk med inbetalningar till systemet. Här har vi låtit oss inspireras av det tyska LKW-mautsystemet som låter åkarna installera en transponder som registrerar fordonets passage vid avläsningsställen. Då registreras fordonets passage med tidpunkt och sträcka med vilket sedan ligger till grund för debitering av den vägtrafikskatt hos det aktuella transportföretaget. Det är även ett manuellt system, men transpondersystemet är det som främst premieras. Och även om ett automatiserat och digitaliserat system inte skulle ersätta vägkontrollerna så hade det i alla fall kunnat avlasta den redan hårt och många gånger överbelastade och underbemannade personal som finns inom polisen för att utföra dessa vägkontroller. Tack så mycket, fru talman. Tack så mycket, och då går ordet till Hillevi Larsson, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Ja, detta Eurovignett, det säger kanske inte så mycket själva ordet, men det handlar om det är att se till så att avgifter inbetals, och när det är gränsöverskridande transporter så är det viktigt att pengarna kommer in. Och sedan 1998 så har vi haft det här så kallade Eurovignett-samarbetet, och det gäller tunga godstransporter som då bland annat kör på svenska vägar. Danmark, Nederländerna, Luxemburg och även Sverige såklart är med i det här.
Tidigare så har även Belgien, och Belgien är fortfarande med, men det föreslås nu att de tas bort, för de tar nämligen inte ut några vägavgifter, så det är inte relevant för dem. Tidigare har Tyskland också varit med i det här samarbetet. Och avgiften då för att köra på vägar i alla dessa länder, den har inte höjts sedan 2001, och det innebär att priset har urholkats. Det är nu nere i motsvarande 74% av vad det kostade 2001. Så att det är hög tid att höja den här avgiften. Det som nu föreslås, det är inte bara höjning av avgiften, utan det är också en differentiering, det vill säga att det ska då skilja vilka utsläppskrav som det är på de här fordonen. Det har ju kommit nya, bättre utsläppskrav på nya fordon, och då ska man ta med det i beräkningen, för att ett syfte är ju också att gynna det som är miljövänligt och lägga straffavgift på det som inte är bra för miljön. Så att det nya regelverket, det blir anpassat efter de nya avgaskraven på tunga fordon. Och det som då är intressant är att har man väl en gång betalt den här vägavgiften, så kan man alltså fritt köra. Till exempel så kan ju då fordon från de här andra länderna som är med köra i Sverige utan att betala avgiften här. Men den ska självklart betalas in. Sen finns det lite olika sätt att betala in avgiften, men det viktiga är ju att pengarna kommer in. Och för de utländska fordonen så gäller det att de får köra på motorvägar och vissa Europavägar i Sverige som inte är motorvägar. När det gäller de svenska fordonen så får de köra på alla vägar i Sverige när de har betalt avgiften. Det här förslaget, det har remitterats, och remissinstanserna är överlag mycket positiva till det. Så att det är ett välkommet förslag som är i takt med tiden, både när det gäller avgifternas nivå och anpassningen efter de nya utsläppskraven, där fordonsflottan har gått framåt och blivit mer miljövänlig. Och det är viktigt att vi gynnar det. Så att jag yrkar bifall till det här förslaget. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Boriana Åberg, Moderaterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Idag debatterar vi betänkandet Höjda och miljödifferentierade vägavgifter inom Eurovinett-samarbetet. Ansvarsfulla politiker ska tänka alltid en gång extra när frågan om höjda avgifter för företag kommer på tal. Just i det fallet är höjningen dock rimlig, bland annat eftersom avgifterna går till underhåll av vägnätet. Den direkta anledningen till höjningen är att vägavgifterna för tunga transporter inte har höjts på 18 år, vilket har lett till att den reala avgiftsnivån har sjunkit och idag motsvarar 74% av de ursprungliga avgifterna som infördes 2001. Avgiftsnivåerna har inte heller anpassats till de nya utsläppskraven på lastbilar. Vi moderater anser att denna typ av miljödifferentierade vägavgifter är bra, till skillnad av många andra av regeringen införda eller höjda så kallade miljöskatter. Det ska låna sig att investera i miljövänliga fordon. Förslaget påverkar därför inte alls företag som kör med lastbilar med den senaste och renaste utsläppsklassen Euro 6. För lastbilarna av miljöklass Euro 5 handlar det om en höjning på 6% som infaller först den 1 januari 2020. Med andra ord påverkar höjningen framförallt lastbilar med de lägre miljöklasserna, alltså bilar som för det mesta är registrerade i andra länder. Det är mycket positivt med åtgärder som premierar miljömedvetna svenska företag. Åkeribranschen har en pressad situation, tyngd av såväl allehanda skatter och avgifter
som av konkurrensen från utländska åkerier. Av den anledningen borde kanske till och med miljödifferensieringen varit större. Som Finansdepartementet själva uttrycker det i promemorian. Trots denna differensiering som gynnar fordon med låga luftutsläpp väntas avgiftshöjningen inte ha någon effekt på mängden transporter och inte heller styra val av fordonsinköp, då avgiftshöjningarna är små i relation till övriga kostnader förknippade med tunga transporter. Avgiftshöjningarna väntas därför inte ha någon märkbar effekt på miljön. Fru talman, det är problematiskt att utlandsregistrerade bilar betalar avgifter bara för motorvägsnätet och vissa Europavägar. Även användningen av riksvägar och landsvägar måste beläggas med avgift av minst två skäl. Den första, avgiftsbefrielse gör att dessa lastbilar idag väljer mindre vägar som oftast går genom tätbebyggda områden, vilket skapar trafikfaror. Det andra, vägnätet betalas av svenska skattebetalare. Den är inte gratis. Så länge vissa vägar inte omfattas av avgifterna bidrar utländska åkerier inte alls till dess finansiering. En annan angelägen fråga i sammanhanget är att regelefterlevnaden inom den yrkesmässiga trafiken kontrolleras och att det inte accepteras att utlandsregistrerade lastbilar struntar i att betala vinjetten. Det finns ytterst få poliser kvar som har den speciella kompetensen att kontrollera lastbilar. Regeringens politik har lett till stor polisbrist i Sverige och de kvarvarande poliserna är alltför upptagna med att bekämpa den grova brottsligheten för att kunna utföra lastbilskontroller på vägarna. Slutligen har jag en fråga till kollegorna på regeringssidan. Som en röd tråd genom remissvaren från näringslivet går önskemålet om en översyn av all beskattning av transportområdet och klargörande beträffande vilka skatter som är fiskala och vilka som är miljöstyrande. I godstransportstrategin utlovades av regeringen att den skulle ta ett samlat grepp på skatter och avgifter inom transportområdet. Och jag undrar, när kommer det samlade greppet? Tack. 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 Ordet för anförande går till Per Åsling, Centerpartiet. Tack. Herr ordförande, godstransporterna på våra vägar ökar varje år. Och transportsektorn är den främsta utsläppskällan till koldioxid i Sverige. Flertalet riksdagspartier och branschen har satt upp tufft klimatmål. Att minska utsläppen med 70% fram till 2030. Och det är därför viktigt att vägavgifterna och Eurovignett-samarbetet nu förändras. Utsläppsminskningen är en mycket stor utmaning. Det gäller också att skapa klarhet i att miljömålen verkligen gäller och ska genomföras. Sveriges andel av de globala utsläppen är små. Vi måste påverka, ska vi påverka klimatet så måste vi göra saker som får spridning i andra länder. Vi behöver sikta in oss på åtgärder som både minskar utsläppen och ökar tillväxten. Genom grön skatteväxling och smarta styrmedel är därför att föredra skatter som bara drar in pengar till statskassan. Med den Eurovignett-förändring som nu kommer att genomföras beräknas bruttointäkterna öka med cirka 240 miljoner kronor. Av dessa kommer drygt 170 miljoner från utländska åkeriers vinjetter. Herr talman!
För Centerpartiet har det varit viktigt att en reformerad eurovignett inte blir en kilometerskatt. Att skatt inte tas ut utan miljöstyrning. Samtidigt är det oerhört viktigt att EU-länderna har system som liknar varandra. Tunga lastbilar kör många miljoner kilometer till och från Sverige. Då måste vi inom ramen för EU-samarbetet dra i samma riktning. Skatten är inte till för att skjuta till mer pengar till de statliga finanserna, utan skatten ska betala slitage på vägar och utgöra en klimatstyrning av godstransporterna. Herr talman, grundprincipen är att alla transportslag ska bära sina samhällskostnader. Alla transportslag behöver omfattas av klimatmålen. Att ställa om transportsektorn är en utmaning, men det är inte omöjligt. Teknikutvecklingen sker snabbt med effektivisering, elektrifiering och förnybara drivmedel. Men också genom digitalisering och automatisering. Det skapar stora möjligheter att både minska utsläppen och miljöpåverkan från transporterna utan att minska mobiliteten. Det vill säga att människor och varor ska kunna resa och transporteras enkelt och snabbt. Från Centerpartiets sida ser vi det som mycket angeläget. Ja, det är nödvändigt att öka användningen av inhemska förnybara drivmedel som ersätter fossila bränslen både i personbilar och tunga transporter, för tunga transporter och arbetsmaskiner. Och med det sagt så vill jag, herr talman, säga att den här omställningen måste ske nu. Och med det så vill jag också tillägga att vi ställer oss bakom betänkandet. Tack. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om skatteutskottets betänkande.